Nu ska vi tala om sexrådgivningen i kvällspressen är konservativ och homofobisk och kopplas till traditionella syner på kvinnors lust till reproduktion till exempel och mäns till drift. Mm, beskrivs exempelvis kvinnor regelmässigt som känsliga och pussiga och män som hårda och stötande. Malena Ivarsson är sexolog sedan många år och krönikör i Aftonbladet är här. Välkommen. Tack. Och Katarina Winter som är sociolog på Stockholms universitet och som har kikat på de här frågorna och skrivit en uppsats om det. Välkommen också. Tack. Vad är det du hittar för någonting i ditt material när du har lusläst verkligen alla sexspalter som finns? Ja, det jag gjorde var att jag undersökte Aftonbladet och Expressens söndagsbilagor under ett år och tog då sexrådgivningsspalterna och även de här temaartiklarna som ni ibland inkluderar i tidningen. Och sen har jag lusläst dem upprepade gånger och letat efter olika teman på kön, genus och sexualitet. Sammanfatta, vad var det du hittade och vad saknade du? Ja, det jag hittade var dels att det är otroligt viktigt att göra kön olika, så olika som möjligt. Kvinnor är på ett sätt och män är på ett helt annat sätt. Det verkar också vara viktigt att nästan bara uteslutande prata om heterosexualitet och inte homosexualitet överhuvudtaget. Möjligtvis ibland någon lesbisk homosexualitetsskildring, men inte alls manliga homosexuella sexskildringar. Ja. Men vad betyder det? Är det för att det speglar de frågor som kommer in eller är det också ett tema i vad man väljer att ta upp? Ja, jag tror att det delvis speglar frågor, men i och med att jag också analyserat artiklarna så där har ju redaktörer och journalister och sexologer mer makt att kanske skildra lite mer hela samhället. Och det görs inte alls där heller. Det är naturligtvis skillnad på män och kvinnor i någon mening. Menar du att man vill betona skillnaden, man vill förstärka dem? Ja, jag menar väl att det är klart att det finns skillnader mellan olika människor. Men jag tycker nog inte att det finns särskilt stora skillnader mellan kön mer än vad det finns inom kön. Så. Här får du kritik. Ja, men börja med det med skillnaden mellan män och kvinnor så vill jag först säga att vi först och främst är människor och delar de villkoren. Men jag har arbetat i 30 år med sexualitet i olika former, med media sedan 1984. Och det som slår mig är ju just när det gäller sexualitet, hur olika vi är. Det går inte att komma ifrån. Sen när det gäller de här frågorna om till exempel homosexualitet, då kan jag förstå att de inte speglas så mycket i min spalt. Och det beror helt enkelt på att jag inte får så många. I början på 70-talet, 80-talet, då skuggades ju rådgivningen av HIV och AIDS. Och då fick vi väldigt mycket frågor omkring homosexualitet och om att komma ut och sådana viktiga saker. Det är inte så längre. Och det beror bland annat på att när man är ung så går man mer på nätet än kanske skriver såna här frågor till en kvällsspalt. Jag har med mig några frågor här. Och i den här högen är det en kille som undrar om han är bög. Men jag tänkte, kan du tänka då att i dina svar att du utgår från en väldigt så traditionell norm för vad tjejer, killar vill ha? Och nej, jag skulle snarare säga att det är en modern norm eller en modern syn på de skillnader som finns som är biologiska. Och som jag vet att sociologer inte gärna pratar om utan vill ha det till att det är en konstruktion till att det är samhället och kulturerna som gör att vi kan se de skillnader vi har. Som men till exempel? Ja, till exempel när vi möter varandra, när vi dejtar, att vi har olika kroppsspråk och att vi närmar oss varandra på olika sätt. Och det kan man se i olika kulturer. Så att det är vissa medfödda skillnader. Och när jag lyfter fram dem gör jag inte det för att cementera någonting, utan tvärtom för att jag gör det för att vi ska få det bättre. För att det är så många av våra problem som jag ser också på min mottagning och så många av våra problem som har att göra med att vi kommunicerar så olika. Mm. Vad säger du om det? Ja, först och främst vill jag bara säga att det här med homosexualitet, att du lyfter fram, det gör ju du också i din debattartikel, att du menar att du har visst skrivit om homosexualitet
på 80-talet när det var aktuellt med AIDS och HIV. Jag tycker att det är en jättekonstig koppling att göra. Jag har skrivit om homosexualitet i 30 års tid. Mm. Men jag kan förstå att det inte är lika mycket längre. Och det beror bland annat på nätet. Mm. Ja. Men din kritik ligger i att det är en normativ sexualitet som kommer fram, så att säga. Men vad får den för problem, tycker du? Problem, till exempel, kan man ju nästan undra om nu kvinnor och män ska beskrivas som så här fruktansvärt olika varandra med preferenser som sexuella preferenser som inte överhuvudtaget stämmer överens. Varför skulle vi då överhuvudtaget vilja ha sex med varandra? Det är ju komiskt. Olikheter kan ju vara väldigt attraktivt, och det är inget fel. Och man får aldrig ta det som intäkt för att förtrycka ett kön, vare sig män eller kvinnor, för att vi är olika. Utan min poäng med när jag lyfter fram det är till exempel att jag får väldigt mycket brev om lust. Nästan hela den här högen handlar om att kvinnor inte har lika stor lust. Och då klart att då svarar jag på det och kanske gör referenser till så här kan det se ut. Och efter småbarnsåren så tappar ofta kvinnor lust. Och då kanske mannen kan gå in och stötta lite mer och vara lite mer aktiv. Är det problemet att vi inte har kommit så långt då? Att det där är fortfarande problemet? Men tjejerna kniper med benen och killarna är någon slags sexmonster som alltid vill komma till. Och att vi fortfarande lever i de föreställningarna. Nej, det tror jag inte. Och att det är det som speglas. Jag tror att om man tittar på annan sexrådgivning, som till exempel som vi pratade om innan, RFSU och RFSL och umo.se, där tycker jag inte alls att den här bilderna ges. Jag har inte analyserat dem eftersom jag var ute efter att analysera just kvällstidningar. Men då säger du tycker, men om du går in och tittar på deras svar och hur de lägger upp det, så alla som arbetar med sexualitet ser ju de här olikheterna. Det går inte att komma ifrån. Jag håller inte alls med om den bilden. Har du något exempel? De här exemplen här är ju då talande för ett tema som genomgående har varit under det här året som jag har analyserat. Och då kan man till exempel se att det står så här: många killar börjar automatiskt stöta djupt och kraftfullt. De flesta tjejer blir upphetsade av långsamma, grundare stötar. Och det här är bara ett citat då, men det tycker jag är ganska talande för hur det ser ut i stort. Man kan välja olika citat och försöka belysa sammanhang av det. Men jag får ju till exempel många svar också på frågor från kvinnor som har mer lust, och det finns alla möjliga svar i min spalt. Men när man arbetar så länge som jag har gjort så går det inte att komma ifrån att det finns skillnader, och de kan vi förbättra. Det är det som är hela poängen med att vi kan lära oss kommunicera på ett bättre sätt. Katarina, om du får avsluta kort, om du har någon förhoppning då inför framtiden, hur ser den ut? Ja, alltså jag har ju bara gjort en undersökning, så att min förhoppning är väl mer att istället för att ta det som ett påhopp, för det är inget personligt angrepp, utan det är ju liksom en analys se? Av medier, att kunna ta till det som jag beskriver, att det är lite onödig betoning på olikheter, lite för stort fokus på penetration vid problem. Jag förstår att folk får Men att en sexolog inte skulle prata om penetration, det är som en ekonomijournalist inte pratar precis. Om räntor. Men sen tycker jag också att det är sociologisk forskning och forskning, så att jag tycker att du kan ta den här diskussionen med att det var trevligt att ni kom hit tillsammans och diskuterade detta. Alltid i den början också. Tack. Vi lämnar över till reklam. Mm.